Hey, wieder dann äh Freda, den 3. Februar. Ha oh nee. Ja, hm mm, wo's auch so et dit grand final. Äh tja, wie kann wir können trigger Oh, Ja, kanskje mit um, De andra två är nu på väg och uh, lagra be, hjärtat av giten Pluggen. Mm. Det var, uh, vi har nu tänkt, uh, vi har tänkt och räknat lite grann och nu har uh, uh, framförallt Emil kommit på lösningen. Mm. Det kanske, kanske blir så att uh, i tradition av den här, att man har ur en AK-40, alltså vanligaste ammunition, uh, Kalashnikov har uh, i princip samma, uh, har man gjort en kniv av den. En min svampkniv, kan jag säga, sedan länge. Och egentligen en, bara <går> ett låneobjekt av en för detta bästa vän. Mm. Och den kommer nu bli aktuellt med själva pluppen. Mm. Där är de på väg att uh, ta, uh, de, de känner en jättebra svar. alltså det låter så komplicerat, man måste först svarva och så vidare. Mm. Vi uh, lägger ut alla, teck, alla, alla beskrivningar, uh, en som kan svarva vet vad det handlar om. Mm. Då man bara en här, kan du svara den här? För hundra lappar och så. Och så har man den. Det är i princip det enda den pluppen i själva grejen som ni måste göra på något sätt själv. Men det fungerar också utan pluppen. Det är ju fullständigt vansinnigt egentligen men det är så. Och utan git fungerar det också. På ett annat sätt och inte mer så med pluppen är den som alternativet vatten är intressant. För att ploppen. Äh, äh, tillverkar den nödvändiga energi. genom sin hastighet att rotera. Att tillverka den där plasman på en sätt som slår sönder syre och väte. Här, mina herrar och damer. Mm. Och sen också till polisen här. Här. Detta handlar det om. I. Att göra vapen till fred fulla, fulla, um, fulla uh, användningsområden. Hmm. Ja, på vägen ligger det många stenar. På något sätt. Um, igår uh, var uh, Ja, nee, nee, er kannst ja, ja, das äh, Rebecca. Also hm? er will börja mit Albert Einstein. Ja, Albert Einstein, sagte, ich weiß nicht so richtig, wat, wie man kann übersetzen, das Man han saw, uh, man ska göra det uh, så so enkelt som möjligt, men inte enklare. Detta får ju bli lite svårigheter för att ha med... Jag vet nu inte heller om man har nu egentligen rätt med detta. jag tror det går enklare. Behöver man bara titta till svenska myndigheterna. De sysslar med sig själva nu. Och jag dirigerar lite grann hur de ska göra. Mm. hörte alle? Ja, mm, okay. Äh, wird mm, da interessant, Aber apropos Enkler Einstein. wir wie nun eine Wesening? den 8. Februari klockan 13, glaube. Mhm. Oder vielleicht so 12 13. 13. Mhm. Äh Jag vill bara säga att det är en olaglig visning egentligen. Men ni är alla välkomna. Ni är alla välkomna. Vi gör nämligen en visning, blir det i alla fall. Kan vi säga. Alla är välkomna. En visning som ni inte har sett i era liv. Wow. Och ni får delta. Så jag tror polisen är lite orolig. Uh, för att, uh, <laughs> alltså vi blev inte avlyssnade överhuvudtaget inte. Uh, nej. Uh, uh, och uh, det var rent tillfälligt allting med polisen. Det var också rent tillfällighet, tillbaka till detta, hur alla tillfälligheter. Att uh, Lisa, min dotter, hade en tid klockan 13 på socialtjänsten någon gång. Och hon var på väg, i princip. Och just innan mötet med socialtjänsten kommer den där drogade romänen -typ med poliskåren och rånar bort ett barn. Ja, mm. nu är vi där igen med Lisa.

Uh, I Herräng, heter det, heter det egentligen, Hensviks och Norrtälje kommun och Skatte och bla. bla. Mm, vad vet jag, där, Hensviksvägen 46. Uppgifterna som står där är antagligen alla fel. Inklusive, vad vet jag, min person. Men uh, det är i alla fall en bra reklam, eller hur? är Mega Hemnet, den mest besökta Uh, uh, hemsida i princip uh, när man vill byta bostad. Eller har jag hört någon, någon gång. jag tror vi hade också ett hus där någon gång där på Hemnet. Där, uh, uh, um, ja, ni är välkomna. Och det har blivit enklare för oss. Och sen har vi sagt, alltså vi jag pratade igår, eller jag vill, jag vill inte säga jag måste prata med polisen, men jag pratade. De var ganska så intresserade. Och jag sa också att jag ringer till polisen idag och vill sälja våran maskin. En av de poliserna var ju väldigt, han sa i alla fall att wow, wow, det här är motorintresserad och han lyssnade. Och den andra polisen, naja, mm, mm. I alla fall, jag, alltså, ja, ja precis, det måste jag säga också. De kanske blev lite uppmärksamma eftersom vi, vi pratade här innan Eh, innan om vapen. Så AK47 och, och pistoler och så. Och då sa han glockpistol Glock pistol, bla bla. Och eh, ja, tittade titta här. Den, den mest skjutade pistolen är Makarov. Och han, man kunde inte, i en svensk vapenaffär kunde man inte köpa en in, in Makarov. För att, jag vet, jag vet inte varför. Eller någonting sånt. Uh, vapen och vapen. Min, min, det finns en vapentillverkare, Browning. Uh, och dem har jag ganska många fiskegrejer. Alltså, extrem bra kvalitet. Bland annat en vagn från Browning. Den har jag. Um, där är alla avundsjuka på den. Uh, ja, uh, varför jag kan prata här nu om, alltså, om polis. Ja, precis ja. Och där står de här. Uh, och jag informerade igår officiellt polisen om detta en gång till. Jag trots att jag har ringt till alla och sagt till alla och i princip skrivit till alla vad det handlar om. Nämligen om en illegal fastighetsförsäljning. Det har jag ringt Kronofogden flera gånger om. Ja, de, är, de var inte intresserade. Um, dass uh, er in Villa Kasmann kann ja okay äh, etwas haben wir kommen wir so um Kommentare kann ja wir reden dass ich die höhe ja auf Blabla bla, mehr hier dass er Villa Kasmann in der Villa Kasmann mit josef Stalin uh, josef Stalin so ein Bude der <laughs> unter Stür ulztraktioning und eine andere weiß kriegt er wird in der äh, Eigentumsverhältnisse der Villa Kasmann zwei sag mal Den kommer upp snart också. Och eh, överraskande nyheter till hela svenska folket. Ha? Detta! Och det måste man alltid hitta. Det är ju med giten här precis likadant. Vem, vem är intresserad av att hemlighålla allt detta? Som kommer hit. jag har ju massor med paket Vem är intresserad av detta? Hm? Att... Eh, Ge uh, som exempel Auschwitz en viss twist. ja, ja de, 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 kan inte, de kan inte heller ut. Naja, nej, nej, skitsamma. skitsamma. Nej, naja, jag känner mig i alla fall bra Nu är det visning. Åttonde februari. Nu på onsdag. Klockan äh, 13 eller så. Ni är alla välkomna Och ta gärna med en weissbier. wenn ich ein Weißbier so kann ich in das Haus okay? So kann ich das machen, genau. Wenn ich ein Weißbier Erdinger Weißbier, also nur Erdinger Weißbier, irgendein anderes Weißbier, so kann ich in das Haus So mache ich ein uh, Rundschauing auf woran welches Veränderungshus. Das hat ja einen Till auf Ägeren von Häusern, kann ich nur sagen. Dass Jag är hier hyresgäst, <laughs> ingenting annat. Äh, och jag vet vilka, äh, naja, vilka äh, befogenhet. befogenheter jag har <laughs> som hyresgäst i huset. Äh, och äger, kanske jag precis ägaren, apropå Josef Stalin, ägaren av huset är inte mindre också en Josef. Han heter Josef Åkerblom. Och är eftersökt. Uh -huh. Och det kan... Völler Kastman. Uh, två, kan jag säga. Försöker att få ut över oklara egendomsförhållanden i den där villan över årtionde. Mm. Kanske särskilt under 40-talet. Uh, alla sådana oklara uh, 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 egendomsförhållanden finns inte här i huset. Mm, kan jag bara säga, okej? Okay? Yes! Alltså, of, nej, nej, jag måste avsluta. Vi har ju jättemycket att göra. Jag, jag kan nästan inte bromsa mig här nu. Men, ja, uh, yeah. uh, jag vet inte. Kanske jag säger en gång till naturligtvis till saken och hur det utvecklar sig. På söndag är ju planerad Youtube-visning eh, av saken. Och sen på onsdag stor visning med reklam från Hemnet här i huset. Eller eh, Vithuset här uppe vi har ju ganska mycket plats. Eh, hoppas, jag vet inte så riktigt hur det blir med parkeringsplatser eventuellt. Nu får se. Ja och, och eh, sen på torsdag är det visning av Giten framför äh, kuggen heter det. Det är den där centrala platsen i Herräng framför en affär. Där serverar vi lite kaffe och sådana grejer. Och sen visar vi äh, Giten. Och vatten och allting detta. Mm? Ja, mina damer och herrar. Detta var... <här> alltså, trots i vi idag... <här> det kommer mer och mer upp här med den där tiden här i huset då. Uh, ja, det har vi alla valt själva, på något sätt. Men i något avseende längtar vi, jag i alla fall, jag kan bara prata för mig själv också, till ett mer, jag måste nästan säga bekvämare liv. Men uh, i de där, vad vet jag, knappt två år som jag har bott här har jag gjort så många personliga Tests. Und Gott jeden zumicke, Wetter von Wetter sind Wett, tvätt, og Körperhygiene, und allt ing under zu so einklasse, og natürlich dass der, äh, ja, om, äh, ja, so man haben mögl und das hat man hier jette bra, mit aller Umstände, Lohn und Ruhr fram für alt. das det niges ei, das isch in Schlüt, ja. Ja, men. Äh,

Och sen på onsdag är det tillvisningen från den där Hemnets grejen som uh, är olaglig. Men vi gör den uh, i, vi, inom ramen av svensk lag. Uh, gör vi den uh, laglig på något sätt. Hm? Att inte Hemnet får problem där till slut. För att de är deltagare en olaglig fastighetsförsäljning. <laughs> Eller blir en visning i alla fall. Vi ser visning. <laughs> Okej, okay? ni är alla välkomna. Och sen på torsdag är det uh, den där mer eller mindre som vi har tänkt officiell Herrängsvisning. För att, um, ja vi är ju här, vi agerar här. Och vi, alltså många vet vad vi gör och de är också spända. <laughs> uh, och de vill se. Och det ser de nu på torsdag om de vill, på kuggen. Uh, uh, tiden vet vi inte så riktigt. Hej Sepo, jag hoppas att ni tittar på detta. det vet ni våra planer. Jag hoppas inte att ni gör någonting med Rebecka och Emil nu. När de gör sin plupp. Det skulle vara too much. För alla, tror jag. Mm. Det kommer andra saker upp som hänger med Lisa ihop. Och jag förvarnade lite grann polisen igår om att de ska kanske överse sina kommunikationspolis. Ja, synpunkter som de har. Mm. Yes, Det blev de lite tyst också, som vi nu, mm, eller hur? Arrivedaci idag, pluppen, nej, dosvidanja.